Do I look like that sort of still? Like I said, yes, you do, Raffe. KimYangIl mot Rafael Ibuki. Jag tror det var Raffas gäng. Jag bara Raffa. KimYangIl. Han borde byta namn till KimYangIl. Ja! Hur fan var bra. KimYangIl, Finland. KimYangIl. Är du helt lost? Jag sitter och funderar på nästa grej han kan göra för att få sin indiestad och sånt. Att tankarna på andra håll. Det är en sån där människa. Nu är Raffe med i bild. Nu är det bra. Nu är det här. Ored. Klar bra. Den bästa oreden i spelet. Nästan lika bra. Mer knivar. Hallå, knivan, det är tensta style. Knivan. Knivan. Tensta style. Killar på mig från knivan. Kylig som blå. Men det är så med skor liksom. Hobo ninja. Tjänsta hobo ninja. Och så knivar han och kineser. Och så knivar han och kineser. Så jag kast. Nej. Jag tar inte. Oj! Kastat upp. Knä. Utläst. Dash till kast. Team Finland! Team Finland vinner.